Jag tar shift i det rätt hyfsat i mitten. Vi kör shift i allihopa. Shift i, shift i, shift i. Jag ser en som springer. Göm dig fort! Göm dig fort! Ja, där har vi ingen mic. Nej, och... han väljer nog inte prata, tror jag. Alltså, jag kan ju inte låta bli. Jag såg ju dig här nere. X-frame, förlåt! Alltså, shift är svårt, känner jag. Vem är det här som springer runt nu? Nu får ni stå stilla, boys! Nu gömmer du dig på samma ställe som jag har varit på. Tack för att du lyssnar, Anonymous. Oj. Känns som att det kommer vara folk på samma ställen och sånt överallt. Här finns så jävla mycket ställen att gömma sig på. Tjing! Linnea! Hilarious. Alltså, jag vill försöka komma ihåg vad jag sprungit och sånt med. Det är det jobbigaste. Där sitter en. Bra gömställe, Lukas. Här har ju någon försökt att gå upp. Ser inte, eller? Nej. Kan inte vara där, va? Tror jag inte. Step by step. Alltså så här uppe i taken. Överallt. Linus. Ja, jag höll på att springa förbi dig. Ja, det går dig. Aragorn. Alltså hela taket är fullt. Små ninjo. Sitter det 15 passa inne? Det är ett helt party här inne. Grabbar. Så jävla roligt. Jag måste ha skott. Alltså, som sagt, hela jävla taket är fullt av spelare. Jag finishar dig med så du kan späcka lite. Upp här, nej. Där har vi en liten rexare. Ja, Cassidy. Bra, Saitos. What the fuck, jag hörde någon här. Oh, den där är legit alltså. Vilket gömställe. Och... hallå, eller? Hallå, Lindlake. Och där har vi en till. Hallå, eller? Den första jag hittade där uppe gav mig idén att kolla alla träden. Ni får skylla på honom. Hej, Paradox. Kaibos, bra gömställe. Och det var här under, bakom.
Hum. Hallå, grabbar! Visa dig som hinner! Jag hinner inte detta! Men please. Och så springer han iväg med. Okej, vinner han så... Okej, där var du. Lyssna nu, Texy. Alltså, det är så sjukt roligt att alla lyssnar. Och här var bra gömställe. Här var riktigt nice. 11 kvar alltså. Kom igen, få stormen då. Ja då, vi har stormen. Kom igen, boys. Kan det vara fler i träden kanske? Jajamän, jajamän. Lira. Och så missar jag. Den nice. Att jag inte såg det första gången jag var där. What up, my man? Online bacon. Det var nästan utanför alltså. Men okej då. Okej då. Träden är svår. Jag får snart börja fälla träd alltså, så jag vet vilka jag letar till. Så jag är sugen på att springa där ner igen och kolla i taket. Hej Lilo. Hej Oskar. Jag tänker ni får inte vara på den sidan. Så är det någon där så får ni gärna springa över. Ni får chansen att gömma er igen. Ta varvet utanför. Det här är lite utanför. Det här är lite utanför. Vilket gömställe. Hej hej. Det är därför det är lika bra att kolla utanför mig. Alltså det är bara 5 kvar. Let's go. Jag tar nog varvet här nere en gång till, tror jag. Springa på andra hållet, för då har man eventuellt chansen att kolla på eller se andra. Jag tänker typ här uppe. I och jag har inte kollat här uppe i mitten, va? Vad är det? De här är väggarna upp. Över. Jo, här har jag kollat ju. Jag kollar här åt. Jasser Telstad, tack så jättemycket för subben. Välkommen till kanalen, kungen. Vilken legend du är, Bresch. Här uppe. Jag har kollat här i mitten. Ja. Nu börjar det bli svårt alltså. Jag missar att det är ingen här, va? Nej. Det kan man ju liksom inte vara. Sasago, tack så jättemycket för subben. Kungen du borde. Ni ska få varsin slapdab också. Ingen som har förstört. Det är helt sinnessjukt, är det? Team Anton glider också in med sub. Tack så jättemycket för subben, kungen du borde. Jag känner mig helt retarded.
Fan kan de vara den sista var då? Dante Fridström, tack så jättemycket för subben. Vad fan händer nu? Din mamma sitter här och lyssnar. Hej Sandras mamma! Och hej Sandra! Och hej Anonymous! Så det är lite så här, de här träden är ju utanför. De är ju utanför. Där får ni fan assiken hoppa ner och alltså, gömma er på något annat ställe. Vi måste snart röra på oss. Fyra kvar. Fyra kvar alltså. Scanning. Scanning. Vad har jag inte varit och kollat? Jag måste ju ha sprungit förbi folk, tänker jag. Där hade jag inte kollat. Ville, bra gömställe, bror. Hej, Epic! Ja, ah, nice Epic Games. Fast inte idag, va? Shit, jag börjar få slut på idéer, alltså. Träden är ju det. Ja, ah, ni får löpa, alltså. Ni får löpa. Dante Fridström, tack så jättemycket. Fan, jag hade velat se... Där kom en. Vad var det? Alltså, jag hade velat se ett gömställe. Där kom en. Du måste ha suttit i trädet, eller? Jag visste inte ens att du var på streamen, Cybers. Jag vill inte leta i husen, det är för obvious liksom. Jag tänker att folk är smartare än så. Eller inte smartare, men att de typ tar sönder huset och sen gömmer sig utanför. Typ som där, två pass på samma ställe! Spring inte! Ja, tack så jättemycket för att du lyssnar, Sykes. Det förväntar jag mig verkligen av dig också. En snubbe kvar. Vem är sista? Är det så hype eller? Där. Shadow igen! What?